vi ska träffa Stefan Westberg som är fiskeguide och han ska visa oss hur man fiskar abborre i skärgården. Stefan är sjukt duktig, han har haft riktigt lyckade fisken här under hösten och jag ska försöka kräma ut han på lite bra tips och hans hemliga vapen, hur han lyckas. Så haka på! Han skulle reka lite innan jag kom och vi får se om man har fått en liten borre här på morgonkvisten. Ja, där kommer han. Full rulle på Stefan och ja, det här ska bli skitkul. Tjena Per! Kul att se dig! Ja, fan vilken härlig dag! Du har dragit några borrar redan? Ja, det har varit 10-12 stycken här ute nu så att jag tror jag vet vart de är. Ja, äntligen är vi i båten, Stefan. Ja, skönt. Ja, härligt. Och tur har vi med vädret också idag. Ja, faktiskt. Vi har prickat riktigt härlig dag. Du, hur ser planen ut idag? Ja, men idag tänkte jag att vi skulle fiska abborre. Och så här i slutet på hösten, det är ju slutet november nu. Då är det lite tricky med abborre och då har jag lite knep som jag brukar ta till för att få fisk. Så får vi se om de är på hugget idag helt enkelt. Coolt. Nu har jag en abborre på här. Får vi se om vi kan visa den i bild. Den högg på andra vevtaget nästan. Den högg direkt. En dubbeldrill. Och jag tappar min. Men Stefan kanske landar sin då. Det här vibrationsbetet, det ger ju ifrån sig massa ljud och vibrationer. Och man kan fiska det på massa olika sätt och jag har utvecklat en liten egen teknik. Man kan säga att det är en blandning mellan jiggfiske och spinnfiske. Beroende på hur växtligheten ser ut så kan man låta den gå ner på botten. Och sen så gör man små korta drag eller långa drag. Det märker man vad fisken är attraherad dag för dagen. Och varje gång man gör ett drag då ska man känna vibrationerna från betet. Ska det slå i botten så drar man igen så man känner vibrationerna. Vevar i kapp, tar nytt tag, drar. Får man inget så kan man dra ett lite längre drag så man kommer lite längre upp i vattenytan. Och det viktiga det är att man känner vibrationerna från betet i dragen så att det verkligen ger ifrån sig de vågor i vattnet som attraherar fisken. Jag tog en på tredje kastet också. Inte jättestora men superkul när de här borrarna hugger. Det är så spänning att känna när de drar på. Och sitter de inte ordentligt första hugget då måste man ha en speciell teknik för att de ska ta igen. Snyggt Stefan. Tackar. En teknik man kan använda sig av när man fiskar med de här vibrationsbetarna eller bladesen som det kallas. Det är att låta det sjunka till botten. Och sen tar man hem den med små korta knyck och gör efter i en serie på kanske 3-4. 1, 2, 3, 4. Och så låter man den sjunka igen. Man ser klicket i spötoppen när den är i botten och så börjar man om. På det här viset då retar man upp fisken ordentligt och det brukar vara ordentliga hugg när det slår på. Ja, det hugger faktiskt i varje kast nu. Det är otroligt. Vi har verkligen hittat fisken. Det är dubbeldrill här. Gjorde du det lilla snärtet nu? Ja, lite hårdare snärt ja. Ja, precis. Bra. För då sitter de. Här har du en borre och här är Stefans borre. Det här är ju småfisk. Ja, det är småfisk. Men ändå, ja, vi har hittat fisken. Det är jättekul. Går de tillbaks? Här är lite finare va?
Ytterligare en borre. Det känns som att jag har en bra färg på här, Stefan. Ja, vilken färg tog du? Abborren. Ja, den är fin. Den är bra. Speciellt idag när det är lite växlande molnighet ute, den funkar bra. Ja, nu under dagen då har jag kört med det här blade baitet som jag lånar av Stefan. Och det är en Cyber Vibe från Strike Pro. Riktigt trevligt bete och den har ju fångat byst med abborre här under dagen. Det är väldigt trevligt att fiska med de här, för de sjunker som en jigg och du kan fiska dem egentligen i hela vattenmassan. Och det som en stor fördel som jag märker med de här kontra jigg, det är ju att du har 2 stycken små träkrokar. Så det krokar ju fruktansvärt bra. Så det är väldigt, väldigt trevligt bete och jag måste säga det i ärlighetens namn, jag har inte fiskat så mycket bladebait innan och det här gör att jag måste ha några i min låda helt enkelt. Så är det bara. Riktigt bra bete. Höstens fiske varierar jättemycket. I början på hösten då fiskar man på ett sätt och i slutet så här på senhösten då fiskar man på ett annat sätt. Och det som särskiljer senhösten nu tycker jag, det är att huggperioderna är mycket kortare och det är längre mellanrum mellan huggperioden. Men när man väl träffar då kan man ha världens fiske. I början på hösten då söker man ju abborren i sunden på väg in i marerna. Så följer man efter den ju längre hösten går. Vad händer nu då? Ja, jag fick ett hugg upp i frivattnarna nu. Jag hade ingenting första 20 meter kastet. Då gick jag upp 2-3 meter och vips, där tog en borre. Den var lite långsmal den där. Ja, det finns ju 2 olika sorter här på det här stället. Och den ena, den är lite långsmala. De kan också bli väldigt stora och framförallt långa fiskar, typ 40-45 brukar jag få här. Men sen finns det en annan typ av borre här som är mer fyrkantig, som är mycket högre från huvudet och upp över ryggen. Och de brukar ofta vara när vi får kilosborrarna. Nu har jag sett att abborrarna står inte bara på botten utan de börjar komma upp lite. Och då behöver man inte låta den sjunka ner till botten utan då testar man sig fram lite på olika djup. Man kan räkna sekunder, 1001, 1002, 1003 etc. Och märker man att man får fisk på ett visst djup, ja då fortsätter man fiska på det djupet. För det är väl det som är fördelen med vibrationsbeten också. Man kan fiska i alla vattenmassor, hela lagret. Effektivt liksom. Så att just på det. Jiggen är lite svårare Ja, fisk på här. hålla upp. Bra Per. Jag tycker att det är en helt ny dimension på fisket. Bra, fin borre. Verkligen. Tog den på botten? Nej, en bit upp? mellanvattnet. Ja, precis. Jag märkte det direkt att det fanns fisk i mellanvattnet. Jag hörde vad du sa där, att de började stiga lite, då vevade jag direkt. Precis. Och en bra teknik att kolla om de står en bit upp, det är att göra lite längre drag med spöet så här, så man får upp den. Ja. Och märker man då liksom att det smäller på där uppe, då kan man skippa botten för en stund. Liksom. Nu har vi kört några timmar och förmiddagen har gått och vi har fått, jag skulle säga 120 abborrar hittills. Det nappar konstant. Nu på eftermiddagen verkar det som fisken har gått in lite grundare. Så vi gör en förflyttning och så byter vi till jigg. Ofta har jag en lite mindre jigg med en 10 gram skalle eller 15 gram skalle och en krok 2-0, 3-0. När folk kommer på mina guidningar så säger de ofta att de inte har någon succé med sitt jiggfiske. De säger att de får aldrig någonting och de har svårt att få till tekniken. Då går jag tillbaka till grunderna och då gör jag någonting som heter vevstoppmetoden med dem. Det går ut på att man kastar ut, låter jiggen sjunka till botten med sträckt lina. Så man verkligen ser i spötoppen ett litet klick när jiggen slår i botten. Man kan också kolla på linan att det slackar till lite grann, men jag jobbar med spötoppen. Och när den slår i botten, då gör man 3 snabba vevtag. Håller sträckt lina och låter den slå i botten igen. Så upprepar man det hela tiden tills det smäller på. Och då gör man ett litet snabbt
mothugg, en liten vickning med handleden bara, så sitter abborren jättefint. Och har man abborre som nafsar, då går man ner från 3 vevtag till 1 vevtag, så man inte går för långt ifrån fisken. Ofta då så slår den på igen. Men det viktiga, det är att hålla koll på spötoppen när jiggen slår i botten. Och det är grunderna. Och börjar man med det och se till att hålla spöet still, veva, låta den slå i botten, så kan man utveckla sig därifrån. Det är en jättebra början på jiggfisket. Och bara fiska med så här basic, det brukar också ge väldigt mycket fisk. Sen är det upp till var och en vilken nivå man vill ta sitt jiggfiske till, men det är en bra början. Jag kör ju med den här McPerchen med en 14 gram skalle, 2,0 krok i Gösambulansen. Får vi se om den lever något. Huggperioden har ju dött lite här och vi ser på ekolodet att abborrarna står lite närmare botten. Står och trycker lite på botten, så därför så har vi gått över till jigg här nu och kör lite mer bottennära och sakta. Ja, men en liten borre på här på jiggen och det känns kanske lite bättre. Ja, rycker fint i spett. Ja, en fin fisk. Ja, det är en 30-fisk. Fin borre. Jiggen levar. Nu har jag och Stefan startat igång en liten tävling här. Första fisken vinner och går det för fort så är det först till 3. Nu jäklar ska vi se här. Ska jag visa hur man jiggar abborre. Har du fisk eller? Det där gick för fort. Du släppte? Ja, då räknas det inte. Ja, där satt den. Det där måste ju räknas då som första fisken vinner, eller? Ja! Du vet vad? Varför jag gillar fiske så mycket så bjuder jag på att vi kör till 3. Om det är okej för dig. Ja, gött. Den nappar hela dagen för oss, men snart måste vi bryta för solen börjar gå ner här. Ja, då går jag mot seger här då, Stefan. Lite semifin är den. Kul! Fin borre. Vilken härlig dag det har varit. Vi har dragit hur mycket abborre som helst. Stefan här har ju delat med sig av sina vassaste tips. Jag hoppas att ni har lärt er någonting i den här filmen. Ja, det hoppas jag också. Abborrfiske är jäkligt kul, men det är som jag sa ett finessfiske. Här gäller det att utveckla sin teknik, men börja med att lära er grunderna. Just det. Du, jag har lärt mig skitmycket idag. Kul. Även fast jag trodde att jag visste allt så har jag ändå lärt mig lite grann. Ja, så det har varit jättebra. Jag har också lärt mig idag. Och så framförallt haft jävligt trevligt. Kul. Tusen tack. Skönt att jag vann också. Ja, grattis. Sista tävlingen. Jag vann andra. Gjorde du det? Ja. När jag filmade? Ja. Vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra.